Få kontroll på smärtan. Avsnitt 5. Samtidiga besvär vid smärta. Ja, hej. Det visar sig alltså att smärta kan höra ihop med en rad andra symptom och diagnoser som depression, ångest eller till och med posttraumatiskt syndrom. Men minst lika viktigt är ju att de kroppsliga bekymmer som också kan komma på köpet. Vi som ska berätta är Björn Bragé, läkare med specialiteten smärtlindring, och Britt Bragé, fysioterapeut med specialist i smärta och smärtrehabilitering. Jag hade en gång en patient som berättade när hon var ute och flög i Europa någon gång på 70-talet. Så klagade han för sin medpassagerare att de var stressad. Och då hade han bara lätt mot henne och sagt att min bästa fru, det var jag som uppfann det där begreppet stress. Nej, men då måste det ju ha varit Hans Selye. Han var läkare i Kanada och tyckte det var konstigt att hans kollegor kunde sätta 7-8 diagnoser på en patient utan att bekymra sig om att alla kom av samma anledning, nämligen allt för påfrestande upplevelser. De kallade det helt enkelt för syndromet att vara sjuk i brist på bättre. Ja, och det är ju klart att smärta i sig är ju en sån där påfrestning som skulle kunna ge 7-8 diagnoser i besvär som magsmärta eller huvudvärk. Selye kunde se på sina försöksdjur att, som var utsatta för stress då, att binjurarna som tillverkar adrenalin förstorades, att lymfsystemet som skyddar mot infektion krympte och att djuren fick magsår. Adrenalin, immunitet, magsår. Det gemensamma är det nervsystem som vi inte kontrollerar med viljan. Det autonoma nervsystemet som blir dysfunktionellt. Jajamensan. Det autonoma nervsystemet, vi ska inte fördjupa oss i det här nervsystemet i detalj styr kroppens alla organ och muskler. Men det anar man på bilden här att det gör det, inklusive blodkärlen. Vi kan sova eller vara medvetslösa. Men det här systemet ser till att vi andas, hjärtat slår och att maten smälts och att vi kan bli alerta när det behövs. Ja, det är uppdelat i 2 grenar. Det högra på bilden är det sympatiska alarmsystemet. Det ger oss mycket adrenalin som snabbar på hjärtat och andningen och ökar muskelspänningarna. Det är allt det som vi måste ha för att kunna klara oss i en farlig situation. Och till vänster är vårt lugnande och uppbyggande parasympatiska system som hjälper till att få kroppen nedvarvad när den har varit uppe i varv. Och sätta igång matsmältningen och få oss behagligt avslappnade. Ja, du har ju forskat på störningar i autonoma nervsystemet. Ja, i min avhandling kunde jag visa att patienter med utmattning hade störningar som hänförde sig till det autonoma nervsystemet och som kunde förbättras med behandling. Ingen av mina försökspersoner hade normalt fungerande nervsystem. Ja, ett dåligt fungerande autonomt nervsystem som är överaktivt eller underaktivt ger förstås många olika symptom. Och den här listan är bara några av de vanligaste. Man kan få magbesvär, IBS som det heter till exempel, eller huvudvärk, spända muskler, yrsel, trötthet, mycket vanligt, hjärtklappning, sömnstörningar, högt blodtryck. Ja, jag kan fortsätta. Svettning, dåligt minne, domningar, humörsvängningar. Patienter på en smärtrehabilitering har ofta alla de här symptomen, fast kanske inte alla på en gång. Ja, det blir ju en riktig häxbrygd av samtidiga besvär. Och egentligen är det ju inte så konstigt när man förstår att kroppen utsätts för en sån stress som smärta i sig är. Och ger signalen att fara hotar. I vården finns ju de som inte förstått den bakgrunden. De har uppfunnit ett begrepp som betyder det här förstår jag mig kanske inte riktigt på
Och det är medicinskt oförklarade symptom, förkortat till MOS eller ibland somatisering. Och istället för att söka svar från hjärna och nervsystem och immunsystem så anser många av de här att symptomen beror på, som det heter i en artikel i Läkartidningen, citat, psykosociala påfrestningar som tar kroppslig gestalt, slutcitat. Alltså, det är inte riktiga sjukdomar med fysiologiskt ursprung, utan det är känslor som har blivit kroppsliga symptom, som det står i Nationalencyklopedin. Somatisering. När man läser sånt, då undrar man hur mycket författarna kan om nervsystemet. Ja, läkarkåren är ju lite splittrad här faktiskt. Det kanske beror på att som doktor är det oöverstigligt när man möter en patient med så många symptom. Ändå tycker jag att man kan betrakta MOS, om man tar hänsyn till nuvarande kunskapsnivå och forskning, mera som snömos. Och det finns ju också fler som uppmanar vården att börja tänka i sådana banor. Undersöker man sina patienter och tar hänsyn till det autonoma, vanliga nervsystemet och immunsystemet, då hittar man förklaringar. Vi har ju berättat att man har rätt att få undersökning och förklaring. Och att säga till patienten att det är oförklarligt, det är inte i överensstämmelse med vare sig patientlag eller vetenskap. Vi och djuren har utvecklat det autonoma nervsystemet för att leva i trygg balans. Men när det behövs också bli skyddade mot hot. Ja, om vi möter något livshotande, då ger det autonoma nervsystemet oss 3 val. Fly, slåss eller frysa kroppen. Det autonoma nervsystemet hjälper oss genom att dra igång det sympatiska alarmsystemet. Det ser till att synen skärps och att vi får mer blod till musklerna. Fly eller slåss är ju ganska lätt att förstå. Men det här med frys kanske lite mer komplicerat. Det känner vi igen från musen som möter sitt ofrånkomliga öde. När katten ska till att slå den. Allt stängs ner, även smärtan, till följd av högt pådrag i det parasympatiska nervsystemet. Det här kan drabba också personer som är med om svåra övergrepp eller andra fasansfulla upplevelser och därför inte kan skydda sig eller fly. Även minnet kan stängas av. Man kan ha svårt att komma ihåg efteråt vad som har hänt. Och det är också ett skydd för det som har skapats i hjärnan. Ja, i det sympatiska systemet är det egentligen 2 system. Dels nervsystemet och det sympatiska hormonella systemet. Sympatiskt betyder följeslagare och de här nerverna följer alltså blodkärl och sprids över hela kroppen. Det hormonella systemet det sköts av binjurar som spottar ut adrenalin i blodet. Det är alltså upplagt för snabb respons i alla organ vid behov när man behöver fly eller slåss. Och det är ju sympatiskt. Ja, så det här systemet varvar upp oroliga tankar på tidigare hot, eller om det är faktiskt hot, eller för att hjärnan feltolkar kopplar till något hotfullt som varit med om förut. Då blir det lätt cirkus i kroppen. Och då är det ju inte så sympatiskt. När det är balans i kroppen råder det homeostas. Det har vi sagt tidigare. Och vi har också sagt att det är det parasympatiska nervsystemet som sköter nedvarvningen så att uppbyggnad av kroppen kan ske. Här är det nerver som går från nedre delarna av hjärnan och den förlängda märgen till magsäck, hjärta och många andra inre organ. Den viktigaste heter vagus och den går mellan hjärnan och många olika delar av kroppen. Den får saliv att underlätta matintaget, får magen att smälta mat, hjärtat att lugna ner sig och tarmarna på att jobba med att smälta maten. Det är den viktigaste nerven i det parasympatiska nervsystemet och det är den som förmedlar lugn och ro. Den känner av vad som händer i kroppen och skickar signaler till hjärnan. Både från hjärta och från tarm sänds vagussignaler upp till hjärnan. Vi talar ju om magkänsla. Har vi balans är magkänslan bra.
Och tarmar och alla andra organ som befinner sig i magtrakten är vaguskopplade och får extra stimulans av diafragmaandningen som vi gör i övningarna. Det ökar det parasympatiska lugn- och rokänslan och det är därför man mår så bra av den. Vårt nervsystem har tagit många 100 miljoner år på att utveckla sig. Vi delar ju mycket av det autonoma nervsystemet med ormarna, vår ormhjärna. Vi delar mellanhjärnan och minnet med fåglar och storhjärnan med hundar och apor och många andra djur förstås. Det som gäller i naturen för djur, det gäller för oss också. Vi står dem närmare än vad vi tror. Vi kan ju berätta om SE-utbildningen i traumahantering som vi gick igenom. Och det där vi lärde oss då nyttan av att förstå djurens värld. Ja, vi gick en 4-årig traumautbildning som skapats av den amerikanska forskaren Peter Levine som heter Somatic Experiencing, SE-metoden. Han forskade på hur djur hanterar svåra upplevelser och han förvånades stort över att när han var i Afrika och tittade så kunde han se gasellerna gå omkring och beta fridfullt på savannen bara några minuter efter de precis hade undkommit att bli uppätna av ett lejon, som ni ser här på bilden. De kunde så att säga skaka av sig traumat och söka en ny trygghet i det som de sen var inne i och som de var vana vid. I SE-metoden som är en växande metod har tiotusentals terapeuter världen över numera som gör just det som vi tränar med i våra övningar och som också hjälper i djurvärlden. Nämligen att pendla mellan smärta och obehag som vi har och den trygga upplevelsen i kroppen som vi kan hitta. Man måste alltid börja med den trygga upplevelsen. Ja, i nästa avsnitt ska vi förklara hur nervsystemet kan ändras och förbättras. Nästan som modellera. Det är nämligen plastiskt. Så låt oss nu gå vidare med övningen. Baserad på naturens erfarenheter och modern hjärnfysiologi. I det här steget ska du nu använda den förmågan som du har utvecklat i de tidigare avsnitten. Att hitta den trygga och säkra platsen i kroppen. Och det ska du göra när det dyker upp obehagliga och kanske smärtsamma signaler i kroppen. Om det inte skulle dyka upp någonting just under den här övningen så kan du istället använda något minne du har av hur sånt dyker upp. Som förra gången, lägg en hand på magen och en hand på bröstkorgen. Maghanden kontrollerar att magen rör sig vid in- och utandning. Bröstkorgshanden kontrollerar att bröstkorgen är stilla då istället. Så ta in det obehagliga eller smärtsamma som du kan uppenbara i kroppen och fokusera på det när du andas in. 1, 2, 3, 4. Och stanna i det obehagliga och håll andan. 1, 2, 3, 4. Gör sedan utandning mellan läpparna. 1, 2, 3, 4. Samtidigt som du skiftar över uppmärksamheten till kroppens trygga plats. Och stanna där och håll andan. 1, 2, 3, 4. Och på det sättet fortsätter du att skifta mellan inandning och fokus på det obehagliga eller smärtsamma och utandning och gå tillbaka och känn kontakten med kroppens trygga plats. Fortsätt i din egen takt och märk att för varje utandning
så blir obehaget eller smärtan lite lättare. Håll på tills du känner att du är nöjd med resultatet. Till slut, information om vår klinik på Karlavägen i Stockholm finns på www.brage.se. Vår utbildning ska ge kunskap. Medicinska råd får du av din läkare eller på regionens eller 1177.ses hemsidor. Vi fortsätter att följa den vetenskapliga utvecklingen om smärta. Referenser och mer material hittar du på vår hemsida björnobritt.se.